Ja, vi ska göra en, en liten övning. Så, vi har fyra personer som har tappat bort någonting. Någonting är borta. Och er uppgift, det är att Fundera på vad? Vad har personen tappat bort? Mm. Men ni kommer förstås att få ledtrådar, lite tips Så vi tittar på första Eller, jag tänker så här att vi, vi läser allihop och eh, sen får ni fundera lite Så, nummer ett. Ursäkta! Har du sett min Hmm Den är röd med två dragkedjefack och en svart axelrem hmm har personen tappat bort. Den är röd med två dragkedjefack och en svart axelrem. Tvåan här. Har du sett min hmm. Den är i svart skinn. Jag har den alltid i bakfickan. Men nu är den borta! Med alla pengar! Mm. Vad är borta? Tre. Min sons... mm är försvunnen. Den har vit ram. Men sadeln och styret är röda. Ja, ja. Telefonen, den, den ringer alltid vid fel tid. Eh, nummer 4. Eh, mina hm är borta. De är bruna med vit sula och vita snören. Så, fundera. Titta igen och fundera. Kom igen, ljus. Så. Ja, ska vi titta på svaren? Nummer 1 Ursäkta, har du sett min? Mm? Den är röd med två dragkedjefack och en svart axelrem Så, det är nånting med fack Och ett fack Ja, vad är ett fack? Ja, det är ju nånting som man kan lägga saker i. Ett, ett, ett fack, man kan lägga saker. Och det är en, en axelrem. En, en, en rem på axeln. En axelrem. Ja, vi pratar ju om en handväska. Du vet, en, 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 en väska som har en, en rem och det finns två fack två fack med dragkedja så vi har det är två fack och en en axelrem det är en handväska Ja, det är ju oftast kvinnor som har handväskor De ska ha sin, ja Plånbok, telefon, kanske smink, andra saker Men, handväska Två, har du sett min Mm. Den är i svart skinn. Och jag har, jag har den alltid i bakfickan. Men nu är den borta med alla pengar. Ja, någonting som är i svart skinn. Som jag har i bakfickan. Där det också finns pengar. Jag har pengarna i den här saken. Det är förstås en plånbok. En plånbok. Jag skulle gärna visa en plånbok. Men... Jag, jag har ingen plånbok. Utan jag har en liten låda för mina kort. Bankkort, körkort. Ja. Och jag har nästan aldrig kontanter. Så jag, jag har ingen plånbok. Annars, då skulle jag visa. Men en, en, en plånbok där man har pengar och körkort och allting. Och ofta har man i bakfickan på byxorna. Det är plånbok. 3. Min sons är försvunnen. Den har vit ram, men sadeln och styret är röda. Ja, vi har en ram, vi har en sadel, vi har ett styre och då tänker vi... En, en ram. En ram. En sadel. Och ett styre. Och vad är det för någonting? Ja, det är förstås en cykel. Ramen, sadel, styre. Så man sitter på sadeln och man har ett, ja, ett, ett styre. Cykel. Min sons cykel är försvunnen. Och sista. Mina hmm är borta. De är bruna med vit sula och vita snören. Ja, det här är ju någonting som är MINA, Någonting som är plural. Och de är bruna med vit sula och vita snören. Vi ska få se. Det är ju förstås SKOR Skor Sulan Sulan är det här Det här är sulan och den är, den är framförallt smutsig men den, den var vit en gång i tiden och vita vita snören så vi pratar om skor Mina... Skor är borta. Så, en liten övning. Och eh, ja, jag tackar för mig. Vi ses.